Är du dum i huvudet heller? Har du inte fattat? Jag vill ha en cig. En enda cig. Ja, vad fan? Lugna ner mig. Jag är lugn. Nikotinplåster. Det kan jag erbjuda. Om du vill. Det kan jag göra. Jävla idioter! Så säger man inte här inne. Hota inte mig. Jag säger vad jag vill! Håll ner. Håll käften! Sätt dig. Jag sätter mig inte! Jag vill ha en cig. Varför får inte jag gå ut och röka? Jag är den enda som inte får gå ut och röka. Vad fan? Jag är lugn! Fortsätter du så? Du vet det, du har två alternativ. Lugna ner dig. Annars vi har ju en välta sänkt där ute. Du har varit här tidigare. Du hotade mig också! Det är jävla!